Hallå allihopa och välkomna tillbaka till ett nytt avsnitt av Super Mario Galaxy. Och i förra avsnittet så gjorde vi grejer. Och i detta avsnittet så ska vi tydligen rädda Luigi. Så ja, han är i första Doomen. Terrace. Och i detta avsnittet också förresten. Då ska vi göra nästa Bowser-bana. Så det är intressant. Här har vi en Secret Star och det är Luigi vi ska rädda. Och han är där. Kanske man kan inte se honom, men han är där. Så då är det bara att rädda han. Och get lucky every fucking day! Oops. Men Alex! Så. Okej. Okay. Så vi sticker ner och hämtar den där. Ja. Så då spelar vi in. Skit. Ja, det här är intressant i alla fall. Så nu är vi B-Mario. Ja. Då kör vi. Nu skillar vi. Så det jag brukar göra det att gör så. Och sen bara flyger det. Så. Eller. Det var så jag tänkte på att jag kunde göra nu. Jag kommer faktiskt inte ihåg vad jag gjorde förra gången. Här uppe har vi Luigi. Och det enda sättet att få ner honom är. Jag tror man kan göra så här. Nope. Man måste skjuta en starbit. Åh, vad fan. Vad fan. Jag skiter i den här. Men. Så ja. Och där fick vi vår första Power Star för avsnitt nummer 10. I vilken stjärna? Du kan star. Ja. Så fick en stjärna. You got a hidden star, Luigi in the Honey High Kingdom. No. Så nu så sticker vi till. Ja, det här är ändå avsnittet för att jag kommer att spela in idag. Det här avsnittet blev en dag senare än vad jag sa i min Legend of Zelda. Jag orkar faktiskt inte spela in igår. Jag spelade in 3 Legend of Zelda-videos. Så jag orkar liksom inte. Det blev jobbigt till slut. Att spela in så. Men jag hann att spela in ganska mycket i alla fall. Och alla de där 3 videoserna kommer denna helgen. Så. Och sen kommer nästa på måndag. Så. Men då gör vi det här med 23 stjärnor och det är Bowser Juniors Airship Armada. Så kör vi. Okej, nu ska vi se vad den här stjärnan heter. Sinking the Airships. Så då gör vi det. Och det här är intressant. Med massa skepp som flyger runt. Och det är också musik. Och det är du musiken. Nu ska vi se. Kan vi träffa. Där! Då om man träffar rätt så behöver man inte omdra den här pulsarn. Så. Jag brukar faktiskt inte omdra den. Bara i nödfall om jag siktar dåligt. Jag tror jag missade. Jag dog! Woho! Titta, jag siktade dåligt. Jag siktade alldeles för långt ner. Och så börjar vi om. Ah, ja. Det är chill. Wow! Jag är dryg du har det.
Okej, nu sticker vi till nästa. Och... Oh my god, det där var lite nära. Så då sticker vi! Försöker... Vänta, snyta mig. Ejsan! Typiskt. Det där var inte bra gjort av mig alltså. Då testar vi igen. Okej, nu ska vi ju hit bort, för här borta är bossen, här borta är ju bossen. Titta, nu byter vi han. Och det är Bowser Jr. på sitt skepp. You just don't give up. We'll find them. I guess I just whop you just myself. I want this grandson so bad, you're gonna have to take it from me. Så man ska göra, det är att man ska ta en sån här och skjuta på honom. Så nu börjar bossarna bli lite svårare. Eller den här är inte så svår förresten. Nu har vi ska ha 3 träffar och han har 6. 5 eller 6 träffar behöver man. Okej. Så nu börjar han bli lite svårare i alla fall. Okej. Okej, nu testar vi. Nu är det väldigt mycket på skärmen. Nej! Liv! Ja, jag vågar inte ta den, att det jag kör. Men! Okej, då får vi göra utan då. Oh! Nej! Ah! Typiskt. Snart tillbaka. Nej! Okej, okay. Jag har gjort så att jag har kommit till denna delen nu igen. Jag har dock inte fått en enda träff! Men... Ibland vill Mario inte kasta. Nu kommer jag till det här livet som jag hade förra gången. Nej! Nej! Okej, okay, testa. Hopp! Skjut! Klar! Eller? Ja, han hade 5 träffar för att besegra honom. Då var jag ju jättenära förra gången ju. Okej, den där bossen är faktiskt svår. Det är inte på det. Men här får vi vår 3:e Grand Star! 4:e faktiskt. Ja! Vi klarar det! Så nu fick vi så att beaconen blir större och vi öppnar New Doom. Och det är ett sovrum ser det ut som. 43. Galaxy complete. 931. Jo, det ska bli en ny galaxy. Så vi har alla 5 galaxer i bedroom. Det där har aldrig hänt mig förut. Thanks to your friends, Doom's level art. And your upper level and the whole episode will be working. The comment episode will fly as a starship once again. And you will be able to fly to your special one in the center of the universe. Oh. So save your game. No. Okej, okay, så då kör vi vidare. Och då tycker jag vi kör på bedroom. För första gången. Det här är nog en... Terrasen jag gillar minst av alla. Den har de sämsta galaxerna. Ett mig.
Enemy base spotted. We're detecting massive energy spikes. What are they going to do? Jag gillar dock en galax i den här. Jag tror det är den första. Okej, okay, så man behöver 30 till från bossen. Och nu ska vi se, vad har frågetecknet? Honey climb. Vad har den här? Jag tror det här är första. Ja, det är den jag gillar. Och nu kommer... Freeze frame. Och nu kommer min hatgalax i hela spelet. Den galaxen jag hatar mest av alla. Dusty Dune. Och bossen får ni se när vi öppnar den. Så ja, jag tycker vi startar med min favorit. Gusty Garden. Så kanske det blir sista? Nej, förresten. Vi hinner nog två stjärnor till. Så vi kanske är en i Freeze Flame. Jag gillar verkligen inte Dusty Dune. Det är nog den galaxen jag gillar minst. Det är det, sa jag förut. Den eller den i nästa Doom. Jag gillar dock galaxen i nästa Doom. Två av dem gillar jag. Förutom en då. Jag ska inte säga vilka det är. Och nu har ni märkt, nu blir det två så... Nu blir det tre sådana här stora galaxer i den här Doomen. Så kommer det vara i de tre sista. Tre stora galaxer i en secret. Ja. Wow! Åh! Tror att det är så svårt att dö. Mm. Kom hit! Mm. Okej, okay, jag skiter i dig. Man kan få skit mycket starbits av honom. Oh! Yes! Extra liv. Jag får extra liv på den här planeten. Okej. Okay. Då går vi vidare till nästa. Jag älskar musiken i den här galaxen också. Jag älskar den här musiken i den här galaxen. Den är god. Ja, vad fin den är. Okej, okay, så man tar den här. Jag får alla stycken över till nästa. Och jag får mig att... Oj. Jag kan inte dö på den här. Jag får mig en sak, fast jag vet inte om det är så. Så okej, okay, så här har vi en sån här stor piranha plant igen. Extra livet där. Så jag egentligen. Jag skulle hit ner igen. Jag kommer dö snart. Om det inte finns liv i de här. Jo, det gjorde det bra. Vi trollar det här. Okej, nu ska vi se. Min boss igen. Varför är det så många? Och B. Och vi är snart klar med denna. Jag har för mig att den var mycket längre än vad den är. Och här har vi Bunnyn. Det där var väldigt skillat att träffa. Think you can catch me, boing. Den här är ganska solulet. Fast de senare kommer bli så mycket svårare. De kommer ju bli svårare. Det finns en galax som är så mycket mer svårare med en kanin än det är till med tre. Hur? Okej, okay, nu går det dåligt. För jag borde ha tagit honom där nere. Jag går runt i cirklar. Han går runt i cirklar. Så ja! Okej, okay, jag got med. Hey, Tate is boing. Och där får vi stjärnan. Och bam! Och bam! Och bam! Du! Vi fick ju den! Okej! Okay. Nu kör vi! Så det här var nästa. Så då kör vi in till stjärnan. Vi kör Freeze Flame. Eftersom, som sagt, jag gillar inte Dusty Dune. Det är en av galaxerna. En av de få galaxerna som har... 7 stjärnor sammanlagt. Okej, okay, så vi kör Freeze Flame! Du! Du, nej, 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 nej,
I denna får vi en ny power-up också. The Frozen Beak of Battle Brrrr. Åh, vad högt det är. Och där har vi Baron Brrrr. Det är en till boss. Två bossar i ett avsnitt. Jag skulle kunna ha gjort en annan galax. Jag skulle kunna ha gjort Dusty Dune. Eller han. Jag skulle kunna ha gjort Honey Climb. Jag tänkte på Honey Climb. Honey Climb var bara en stjärna. Så jag skulle kunna ha gjort den. Fast nu valde jag att köra Freeze Flame. Så nu blir det två bossar i den här videon. Jaja. Det har varit så. Fast det finns en till boss i den här Doomen. Och den är mycket coolare än den här. Fast jag gillar hans namn. Baron Brrrr. Jag gillar båda bossarnas namn egentligen. Det här är nog min favorit dock. Baron Brrrr. Det var så jävla random. Jaja, så vi går över hit. Så här är freeze-delen av Freeze Flame. I nästa så är man flame-delen. Och i sista så är man både och. Det är ganska logiskt egentligen. Okej. Okay. Så här är, nere får vi vår nya power-up. Och här är den här lugnande musiken. Ja, just det. Jag måste gå tillbaka. Där vi ska ta den här. Åh! Det ser ut som en blomma som är blå. Om ni har spelat New Super Mario Brothers så vet ni vad detta är för power up. Okej. Okay. Det är... Vänta, vi kanske har haft den förut. Det där var nog lite pinsamt. Det där var lite pinsamt för vi har tydligen haft den förut. Vilken galax då? Vilken galax hade vi den här? Där uppe är en secret om du vill ta den. Jag ska inte ta den än. Men vart tusan? Det är för ansikt står ni den nämligen. Men hur tusan? När fick vi Ice Flower? Nej, jag kommer inte ihåg. Just det, nu kommer jag på. Vi fick den i fan i förra avsnittet. Antingen förföl eller förra avsnittet fick vi. Alltså skojar du med mig? Kom igen, skynda. Så boss. Här har vi Baron Brrr. Baron Baron. Jag älskar musiken, den är bara så jävla random out of place. Ja, jag har lite i halsen. Om jag spelar in Baron 2 sen får jag ju ändra det. Åh nej! Skynda upp! Upp! Okej. Men... Kan jag göra så här? Typiskt. Vänta! Såja! Jag kunde! Okej, nu ska vi se. Okej. Så det var ett liv. Nej, Baron Brrr! Nej, Baron Brrr! Såja! Okej, det var två av tre. Och nu får sina vänner. Såja! Där klarar vi han. Och ja, det var nog allt för detta avsnitt av Super Mario Galaxy. I nästa avsnitt så fortsätter vi i Bedroom. Tack för att ni kollade på detta avsnittet. Hej då! Och bye! Nej, vänta. I nästa avsnitt så gör vi Bedroom. Vi gör kanske lite Honey Climb och kanske börjar på Dusty Dune. Vi har 45 stjärnor så det betyder att jag tog 4 i detta avsnitt. Tack för att ni kollade på detta avsnittet. Hej då! Och bye.